Varmt välkommen till trumhörnan, Ola Winkler. Tack så mycket. Så nice den här låten som ni körde just med trion. Jag är lite intresserad av ditt upplägg här när du gör dina beats och komp och så. När du använder olika, dels stockar, vispar, men också lite perkinslag. Mm. Kan du inte liksom gå igenom lite hur du tänker när du lägger upp så? När jag vanligtvis blir... när jag vanligtvis får en lista med låtar som man ska lära sig, så brukar jag liksom lyssna igenom vad finns det för ljud och sånt där. Och vanligtvis när man spelar in en låt så är det ju inte helt ovanligt att det finns lite pålägg och grejer. Och då jag är lite analog av mig så försöker jag att kanske inte just hålla mig till att man ska använda backtracks och såna här saker, utan att försöka få med saker och ting i när jag spelar det. Och så ja, på den här låten på skivan så börjar allting liksom med bara en golvpukekomp med bastrumma, virveltrumma. Man hör också att, eller vad jag förstår, det är Andreas Dahlbäck ska säga också som spelar på inspelningen. Mm. Och han berättar att liksom, det finns ett litet rassel efter på kantslaget som faktiskt är liksom en väldigt lös sägare. Mm. Som rasslar med. Men det funkar inte riktigt så bra live, trodde jag. Så att jag la såna här nötter, eller rattles, eller vad man ska säga, som på hi-haten. Just det. Så att det liksom, man fick något sånt här ljud. Cool. Och sen, man kan säga att, liksom att låten är indelad i tre olika... ska man säga? Tre olika komp, eller tre olika nivåer på kompet, kanske man säga. Mm. Så versen börjar med, som jag sa då, bastrumma, kantslag, golvpuka, och sen så har jag lagt det här rasslet då. Och sen efter halva första versen så kommer även tamburin in på 2/4, så då lägger jag över det. Och i refrängen så blir det lite extra knivigt, för då är det också en shaker. Just det. Som kommer. Och ett klapp. Så då fick den här Istanbuls clapstack vara med. Som jag liksom på något sätt då försöker slå både med kantslaget och den samtidigt. Just det. Och en shaker tar jag upp. Det är liksom klurigt att få till shaker och alltså stock samtidigt. Att få liksom flödet ja, i shaker. Ja, alltså det har tagit lite tid att... få till. Mm. Men alltså, här då så har vi lite olika. Tanken, alltså när man spelar shaker som vanligt, så är det ju att man liksom kanske sitter så här. Mm. Och då går ju den i sidled, tänkte jag. Så då kan man ju även spela så. Just det. Och då har jag försökt att lägga in att jag håller stocken så här och samtidigt. Och då ser man ganska tydligt att om den går så har man ju 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Då kan man alltså spela 8:ondelar samtidigt som den här spelar 16:ondelar. Just det. Och det tar smart. Lite tid att att liksom få till, och vad man då ska kunna spela samtidigt också. Ja, precis. Men det funkar, jag brukar tycka om det. Och sen får man nästan också öva på att få tag på den också. Ja, exakt. Det kan vara liksom, inte minst. Sen liksom drar det sidled. Precis. Cool. Och då liksom i det här fallet då, när du bygger upp kompet, har du tydligt tänkt då utifrån dynamik då vad du ska använda för grejer då i låten för att få en nice uppbyggnad? Ja, i det här fallet så är det ju arrangerat från början, så att säga. Det finns ju en förlaga från skivan. Precis. Så att då, där har jag liksom inte riktigt hittat på. Men så kan absolut vara om jag är med och kanske spelar in låten någonting. Dock vid inspelningen kanske man inte just gör alltid valet att lägga det i en trumsetstagning. Men man kan i alla fall lyssna på det. Eller också, eller om man arrangerar någon låt för livesammanhang som kanske inte har... men vi behöver en extra växel. Ja, men då kanske vi ska ha en extra shaker eller något sånt där. Då. Så plockar man fram det och så får man liksom en extra hand. Även fast man har det i samma hand då liksom. Just det.
Om du skulle bara demonstrera lite snabbt de olika växlarna, om du börjar från, liksom, från början. Nummer ett. Nummer två. Coolt. Så nice. Så kan man göra. Det jag tänkte säga var att, att när jag då spelar den här, då kan jag inte spela... Nej, just det. Då, för alla 16-delsgrejer, där får jag hjälpa till med den handen. Men jag gör också att den första... ja, nu kommer jag inte ihåg figuren bara. Men då får jag liksom lägga den i basrummet istället då. Just det, så du liksom lägger över det för att underlätta. Det går inte riktigt. Just det. Grymt. Ja. Stort tack för så den. Så funkar det. Ja. Så ta fram en shaker eller maraca och precis. Lek runt lite. Lek runt. Ja. Grymt. Det här avsnittet sponsras av Stockholm Stage and Music, Trumslagaren, Systrarna Alvebro, Studio 19 Stockholm. 200 kvadratmeter kreativitet. En perfekt plats för frilansmusiker med kontor och studio på samma ställe. Wacko Drums.